Tjena, välkommen till över ett glas. Idag ska vi testa en arabica porter som är köpt på ICA. Det är ju en del av deras nylanseringar från de här 3,5 tjosanhejsanet som de har tagit in. De har tagit in ett helt gäng där, så den här ligger på 3,5% och kostar 29,90. 29,90, det får man ju bra på för bolaget. Så det är ju... Men man får ju hoppas att det är bra och håller kvalitet. För kan man ändå köpa god öl på ICA så är det ändå värt det. För som jag som bor på fel sida av stan och måste jävlas för att ta mig till ett bolag, så är det värt att kunna köpa några goda öl på ICA istället. Att det sen borde vara riktiga öl och finnas vin också, det hör inte hit, men ja. Ganska mycket bubblor för att vara en porter. Och det ser ni ju där, klart och tydligt. Inte så, ja, för eran vy ser den ganska mörk ut, men den är inte så svart som en porter brukar kunna vara. Ser nästan ut som en brown ale på färgen, skulle jag vilja säga. Men det kanske man inte får göra. Vi doftar på en gång, va? Ja, det finns en svag kaffeton där, men om man säger arabica porter hade jag nog velat ha haft lite mer, tror jag, va? Men för all del, det finns en kaffe och lite en aningens chokladnyans, det gör det. Espresso kaffe som de brukar säga, eller kaffesump som jag säger. Det är mer tydligt än vanligt kaffe i den här, tycker jag, utan espresso eller kaffesump som jag säger jag. Det tycker jag nog. Ja, men alltså, vi smakar också. Kör, skål på er. Ja, men det var inte fy skam. Det var tydliga kaffetoner och aningens rostat. Kaffet är tydligt och det är trevligt. Men det märks att den här 3,5, den här hade jag velat haft mer, så hade den blivit mycket kraftigare och mycket trevligare, tror jag. Jag är inte bryggare, men den här hade mått bättre av en mer kraftighet, och det hjälps ju gärna lite med alkoholen där, så att säga. Men för all del, trevlig. Ja, nej, men jag står fast, utan mild i munkänslan, munsmaken, eller vad man säger, munkänslan, nej, mouthfeel, munkänslan. Sen ligger det ändå kvar lite kaffe, och det finns kaffetonerna bak, och de är trevliga, de ligger kvar ganska länge, det gör de. Som sagt var, lite för milt, men det måste gärna bli så i 3,5, så det går inte gärna att gnälla på, det är ju en sån sort. Jag vill läsa vad de har skrivit om den här rackaren då. En kaffeporter från det lilla bryggeriet Grado Plato som ligger nära Turin i byn Cheri. Cheri, jag är inte så bra på italienska, eller inte alls. Man kan ju ens något italienskt ord. Nej, ja, skitsamma. Bryggmästaren Sergio Ormea är en stor nästan när det gäller bryggande av modern öl i Italien. Bryggeriet grundades 2003 och känt för komplexa, smakrika öl. Kaffet i porten kommer från ett lokalt rosteri med sin fingertoppskänsla har Sergio skapat en mycket smakrik och trevlig kaffeporter trots den låga alkoholstyrkan. Ja, då är, den är ju gjord på rätt vis, att säga. Och det är bra. Italiensk öl är väl inte riktigt känd världen över.
Vad har de den vanliga som alla dricker, Nastro och Asuru och det va? Men det är ju ingen jättesensation i ölväg på det här viset. Den är okej, men det är väl den. Sen finns det några andra, men det är inte något att hänga granen överlag. Men jag tycker att den här är ganska trevlig och för en 3,5 som du kan köpa på ICA, ja visst. 30, eller vad säger jag, 29 kronor, 29,90, 30 spänn för en 3,5. Det är väl kanske några mycket pengar om man står och har bolaget precis vägg i vägg. Då kan man lika gärna gå in och köpa en bättre där. Men har du ingen möjlighet och du är sugen på god öl, då kan du väl köpa ett par sådana här och suga i på kvällen. Det är inget att knussla om. Tycker faktiskt inte jag. Nej, men så är det. Trevliga toner och kaffet är bra och det där rosteriet, de har fått in till en bra kombination där. Men den är för tunn i smaken och för vattnig. Men det blir det en 3,5. Men jag kan inte bara skälla på det för den här sorten. Så är det. Untappt, öldrickarna på Untappt har gett den här ett lågt snitt på 2,52 och på Ratebeer 3,24. Stor skillnad faktiskt. Den har fått 36 i stil och 49 overall av de här proffsutlåtarna på Ratebeer då. Ja, vad ska jag tycka om den här då? Det har jag sagt flera gånger nu, jag tjatar om. Jag står fast, men vad ska jag ge för betyg? 3,5 och det är bra smaker. 3,5 och det är bra smaker. 3. 3. Man kan dricka den här som en liten fin öl och sitta och sippa på en kväll. Det är inget att bråka om. Så det fortsätter jag att göra här helt enkelt. Ja. Skål, ha det bra. Until next time. Tjena.